Lektion 1. Kooperatiden. Har du någonsin tänkt på hur mycket mer tid vi skulle kunna ha om vi hade ett kooperativ istället för att gå i skolan på heltid? Jag måste erkänna att det låter spännande. Hur skulle det egentligen fungera? Vi skulle kunna dela vår tid mellan arbete och skola. Tänk dig att få praktisk erfarenhet samtidigt som du lär dig. Det låter ju lockande. Men tänk om vi blir för distraherade av den verkliga världen. Jag antar att distraktioner är en fara. Tänk bara på alla kaffepsar vi skulle kunna ta. Kaffepsar. Nu pratar du mitt språk. Precis. Vi skulle till och med kunna hålla möten över en kopp kaffe. Det skulle göra att lärandet känns mindre som ett besvär. Jag kan redan se det nu. Välkommen till kunskapens kaffeklubb. Och vårt motto skulle kunna vara: smakar av och studerar. Fantastiskt. Men tänk om kaffet är för starkt. Då skulle vi sippa och zooma istället. Eller sipping and surging. Jag kan redan känna att koffeinet kikar in. Härnäst ska vi förhandla om avtal med leverantörer av kaffebönor samtidigt som vi studerar algebra. Vem kunde ana att matematik kunde leda till ett kaffeimperium? Tänk bara möjligheterna. Vi skulle till och med kunna lära andra hur man balanserar ekvationer och espresso. Jag gillar hur det låter. En kurs i matematiken för den perfekta bryggningen. Och vi skulle inkludera en labavdelning för praktisk bryggerfarenhet. Jag kan se det nu. Lär dig brygga medan du brygger. Vår kooperativa organisation kan revolutionera utbildningen som vi känner den. Eller åtminstone göra det ännu läckrare. Jag är övertygad. Låt oss presentera den här idén för våra lärare. Ja, låt oss skapa lite spänning. Vem vet? Vi kanske startar en ny trend. Lektion 2. Planering av middagsbjudning. Jag tycker att vi borde dela upp uppgifterna för vår middagsbjudning. Hur ska vi ordna det? Jag kan ordna förrätter och drycker. Jag har några härliga idéer. Det låter fantastiskt. Vilka förrätter har du i åtanke? Jag funderade på att göra bruschetta och fyllda champinjoner. De är alltid en succé. Utmärkta val. Då tar jag hand om huvudrätten. Vad tycker du om att tillaga en stekt kyckling? Ugnsstekt kyckling låter fantastiskt. Vill du ha i en speciell krydda? Absolut. Jag har en hemlig kryddblandning som kommer att göra den oemotståndlig. Jag är nyfiken. Vad mer planerar du att servera till kycklingen? Jag tänkte på vitlökspotatismos och ångkokta grönsaker. Enkelt men gott. Perfekt. Det kommer att komplettera kycklingen vackert. Jag hoppas att våra gäster uppskattar den möda vi lägger ner på detta. Det kommer de sannoliken att göra. Vem älskar inte en vällagad måltid? På tal om det, hur ska du hantera dryckerna? Jag planerar att servera ett urval av röda och vita viner. Jag kan också förbereda en signaturcocktail. En signaturcocktail. Nu höjer du ribban. Ja. Jag föreställer mig en uppfriskande mojito.
Den kommer att bli en publikfavorit. Jag kan redan föreställa mig våra vänner njuta av drinkarna medan de väntar på maten. Och jag hoppas att de gillar förrätterna lika mycket som jag gör. Med dina färdigheter tvivlar jag inte på att de kommer att bli en succé. Tack. Jag ska se till att de också är vackert presenterade. Presentationen är nyckeln. Låt oss inte glömma att skapa stämning med lite musik. Absolut. En bra spellista höjer stämningen. Jag tror att vi är på god väg att bjuda in till en minnesvärd kväll. Ja, verkligen. Jag är spänd på att se hur allting blir. Låt oss avsluta våra förberedelser och göra oss redo att imponera på våra gäster. Lektion 3. Intervjuupplevelsen. Hur gick din intervju? Det gick fantastiskt. Jag är väldigt exalterad över möjligheten. Det var fantastiska nyheter. Vad gjorde det så roligt? Intervjuaren var mycket vänlig. Det kändes mer som ett samtal än ett förhör. Jag förstår vad du menar. Jag föredrar en avslappnad atmosfär under intervjuer. Precis. Det låter en uttrycka sina idéer fritt. Svarade du på alla frågor utan att tveka? De flesta av dem, ja. Det fanns dock en knepig fråga. Vad var det? Jag är nyfiken på att veta. De frågade, vad är din största svaghet? Ja, den klassiska frågan. Hur svarade du? Jag sa att min största svaghet är att jag är för detaljorienterad. Det är ett smart svar. Det visar att du bryr dig om kvalitet. Tack. Jag tyckte det var ett säkert svar. Det är det verkligen. Jag sa att min största svaghet är min kärlek till snacks. Snacks. Det är unikt. Hur reagerade de? De skrattade och sa att de uppskattade ärlighet. Det är toppen. Humor kan vara en bra isbrytare. Ja, det gör intervjun mindre spänd. Kände du dig nervös någon gång? Lite, men jag påminde mig själv om att andas djupt. Andning är viktigt. Jag övade på mina svar i förväg. Smart drag. Förberedelse är nyckeln till framgång. Jag kände mig säker eftersom jag hade gjort mina läxor. Det måste jag komma ihåg till min nästa intervju. Ja, övning ger färdighet. Är du ivrig att höra från dem? Absolut. Jag kan inte vänta med att se om jag blir utvald. Jag har en bra känsla för det. Tack. Ert stöd betyder mycket för mig. Vi firar tillsammans om du får jobbet. Det låter som en plan. Glass, kanske. Det är glass. Jag är redan exalterad över det. Lektion 4. Att stärka kvinnliga idrottare. Jag är mycket glad över vårt initiativ att stödja kvinnlig friidrott.
Det är dags att vi agerar. Absolut. Vi måste fokusera på friidrott, tennis och softboll. De sporterna har en otrolig tillväxtpotential. Hur ska vi börja? Jag föreslår att vi anordnar ett insamlingsevenemang. Det kan locka uppmärksamhet och stöd. Ett insamlingsevenemang låter perfekt. Vilka aktiviteter borde vi inkludera? Kanske skulle vi kunna anordna ett motionslopp för friidrottslaget. Det skulle främja kondition och gemenskap. Det är en lysande idé. Ett motionslopp skulle definitivt locka deltagare. Dessutom skulle vi kunna hålla en tennisturnering. Vänlig tävling för alltid människor samman. Jag kan redan föreställa mig spänningen på planerna. Hur är det med softbollprogrammet? För softboll skulle vi kunna organisera en färdighetskurs. Det skulle hjälpa unga flickor att förbättra sitt spel. En färdighetsklinik är ett utmärkt sätt att engagera samhället. Hur ska vi marknadsföra våra evenemang? Sociala medier skulle vara ett kraftfullt verktyg. Vi borde skapa iögonfallande inlägg för att dra till sig uppmärksamhet. Jag håller med. Vi skulle också kunna kontakta lokala företag för sponsring. Ja, lokala företag vill ofta stödja samhällsinitiativ. Det är en win-win-situation. Jag kan redan se den positiva effekten. Vi kommer att inspirera många unga idrottare. Det är målet. Att stärka unga flickor genom idrott är avgörande. Tänk vilket självförtroende de kommer att få av att delta i dessa program. Och de vänskaper de kommer att knyta längs vägen. Sport skapar varaktiga band. Precis. Vi måste betona lagarbete och ledarskap i våra budskap. Låt oss också uppmuntra föräldrar att engagera sig. Deras stöd är avgörande. Jag håller helt med. Tillsammans kan vi skapa en kraftfull rörelse. Jag är exalterad över vad vi kan uppnå. Det här initiativet kommer att göra skillnad. Låt oss börja den här resan för att stärka kvinnliga idrottare. Lektion 5. Universitet kontra folkhögskola. Det verkar som att många studenter uppfattar universitetet som roligare än community college. Det är sant. Många tror att universitetet erbjuder ett mer levande socialt liv. Precis. De tror ofta att de kan njuta av fester och evenemang utan omedelbara bekymmer. Det är intressant hur den uppfattningen påverkar deras val. Jag undrar om de inser att community college också kan vara roligt. Det kan det vara. Community colleges har ofta roliga aktiviteter och klubbar också. Många studenter missar dessa möjligheter. De fokuserar enbart på universitetsupplevelsen. Kanske är det lockelsen med att bo på campus som lockar dem. Att bo på campus har verkligen sina fördelar. Sena mellan mål och spontana sammankomster. Och glöm inte bort friheten. Eleverna kan sätta sina egna scheman. Den friheten kan dock vara ett tveeggat svärd. Hur då? Vissa kan ha svårt med tidshantering och missa lektioner. Det är en giltig poäng.
De kanske tycker om det roliga men försummar sina studier. Samtidigt måste studenter på community college ofta balansera arbete och studier. Ja. De fokuserar ofta på praktiska färdigheter och arbetsförberedelser. Även en folkhögskola kan ge en solid grund för framtida studier. Ja, verkligen. Många studenter byter till universitet efter att ha tagit examen. Och de gör det ofta med mindre skulder. Det är en betydande fördel. Det är det. Eleverna bör överväga sina långsiktiga mål innan de bestämmer sig. Jag håller med. Kul är viktigt, men det är även kvaliteten på utbildningen. Kanske borde vi marknadsföra fördelarna med community college mer effektivt. Det är en lysande idé. Att lyfta fram både nöje och utbildning skulle kunna locka fler elever. Ja. Vi skulle kunna bidra till att förändra uppfattningen kring community college. Tillsammans kan vi göra skillnad. Vem säger att utbildning inte kan vara roligt? Precis. Lärande kan vara roligt i alla miljöer. Låt oss sprida budskapet och uppmuntra eleverna att utforska alla sina alternativ. Lektion 6. Mötet med björnen. Ni kan inte tro vad som hände på min promenad igår. Oj, det låter spännande. Vad stötte du på? Jag stötte på en svartbjörn på leden. Det var ett riktigt äventyr. En björn. Det är både spännande och skrämmande. Vad gjorde du? Först frös jag till. Jag trodde att jag var med i en naturdokumentär. Såg den vänlig ut? Eller var den redo att ladda? Den såg inte vänlig ut. Den rotade igenom några buskar, omedveten om min närvaro. Det är nervpirrande. Hur lyckades du hålla dig lugn? Jag kom ihåg vad jag hade lärt mig. Spring inte och för inte oväsen. Så jag började prata med den. Att prata med en björn. Det är en intressant strategi. Vad sa du? Jag sa, hallå där, herr björn. Jag är bara på väg förbi. Jag hoppas att den förstod dig. Var den uppmärksam på något? Överraskande nog lyfte den huvudet och tittade på mig. Jag trodde jag skulle svimma. Vad hände sedan? Flydde du därifrån? Inte alls. Jag backade långsamt undan, fortfarande pratande. Jag ville inte skrämma den. Klokt drag. Björnar kan vara oförutsägbara. Precis. Efter några ögonblick tappade den intresset och fortsatte att leta föda. Puh. Det låter som en jämn match. Hur kändes det efteråt? Jag kände en blandning av lättnad och upprymdhet. Jag hade aldrig sett en björn på nära håll förut. Det är en riktig historia att berätta. Jag skulle nog ha skrikit. Jag höll nästan på att göra det. Men jag kom ihåg min träning. Du borde vara stolt över ditt mod. Det är inte alla som skulle klara det så bra. Tack. Jag tror att jag kanske behöver en t-shirt som säger jag överlevde ett möte med en björn. Det skulle vara en utmärkt konversationsstartare.
Jag skulle kunna ha den på vår nästa vandring. Ifall vi stöter på en annan björn. Låt oss hoppas att vi inte gör det. Kanske borde vi hålla oss till mindre äventyrliga leder. Håller med. Men jag måste erkänna att det blir en fantastisk historia. Lektion 7. Smart planering. Jag måste säga att det kan vara ett äventyr att planera en resa. Ja, verkligen. Har du någonsin försökt att planera din rutt i förväg? Jag har inte det, men jag har hört att det är en smart strategi. Det är det verkligen. Det sparar tid och minskar stress. Det låter logiskt. Vad föreslår du att jag inkluderar i min plan? Först, identifiera alla platser du vill besöka. Det låter rimligt. Borde jag då ordna dem i en logisk ordning? Precis. Det hjälper till att undvika att gå tillbaka. Jag förstår. Hur är det med tiden som behövs på varje plats? Bra poäng. Att uppskatta tid hjälper dig att hålla dig på rätt spår. Borde jag också ta hänsyn till trafikförhållandena? Absolut. Trafiken kan vara oförutsägbar, särskilt under rusningstid. Jag ska definitivt ha det i åtanke. Några andra tips? Ja. Ha alltid en reservplan. En reservplan. Det låter klokt. Ja, saker går inte alltid som planerat. Jag uppskattar dina råd. Jag känner mig redan mer förberedd. Kul att höra det. Planering kan vara roligt. Det verkar så. Jag kommer att njuta av den här processen mycket mer nu. Det kommer du att göra. Kom bara ihåg att vara flexibel. Flexibilitet är nyckeln, det förstår jag. Precis. Nu ska vi njuta av det här kaffet medan vi planerar våra rutter. En perfekt idé. Låt oss göra den här resan oförglömlig. Lektion 8. Smakupplevelser. Har du någonsin provat de lokala delikatesserna här? Nej, det har jag inte. Vad rekommenderar du? Jag föreslår att vi börjar med färsk frukt. De är helt underbara. Det låter frestande. Vilken sorts frukt har det? De har exotiska frukter som drakfrukt och litchi. Har du någonsin smakat dem? Jag har bara sett dem på bilder. Jag skulle gärna vilja prova dem. Toppen. Låt oss hitta en försäljare som säljer dem. Titta, det finns ett stånd där borta. Ska vi gå? Ja, låt oss gå fram till montern och be om ett prov. Jag är exalterad. Provtagning är det bästa sättet att bestämma sig. Ja, visst. Du kanske hittar en ny favoritfrukt idag. Jag hoppas det. Vad mer borde vi utforska här? De lokala bakverken är också ett måste att prova. De är kända för sina unika smaker. Verkligen. Vilka smaker erbjuder det? De har allt från lavendel till kardemumma. Ganska äventyrligt, eller hur? Absolut.
Jag är fascinerad av lavendelsmaken. Låt oss fråga bagaren om ett rekommendation. Bra idé. Jag kan inte vänta med att smaka dem. Nu kör vi. Låt oss göra detta till ett utsökt äventyr. Ja. Jag är redo för en kulinarisk resa. Tillsammans ska vi upptäcka det bästa som den här marknaden har att erbjuda. Jag är exalterad. Låt oss dyka in i denna lokala gastronomiska upplevelse. Efter provsmakning kan vi dela våra favoriter med andra. Lektion 9. Konsten att laga mat med keramiska knivar. Jag köpte nyligen ett knivset i keramik. De är ganska fantastiska, förstår du. Verkligen. Jag har hört att de är hållbara och håller sig vassa längre. Stämmer det? Absolut. Jag har använt dem flera gånger och jag är imponerad av deras prestanda. Det låter fantastiskt. Hur står de sig i jämförelse med traditionella metallknivar? De är lättare, vilket gör det mycket enklare att skära grönsaker. Det känns nästan helt enkelt. Jag kan föreställa mig det. Kräver de särskild vård? Ja, de behöver hanteras varsamt. De är inte lika förlåtande som metallknivar om de tappas. Det låter rimligt. Jag antar att man måste vara försiktig. Hur hanterar de tuffare ingredienser? Förvånansvärt bra. Jag högg ihop lite squash igår och det gick hur bra som helst. Det är ganska imponerande. Jag har ofta svårt med segare grönsaker. Du borde definitivt prova dem. De gör matlagningen roligare. Jag skulle gärna vilja. Tror du att jag skulle kunna använda dem för att skära bröd också? Jag skulle avråda från det. Deras design är bättre lämpad för frukt och grönsaker. Bra att veta. Jag skulle inte vilja förstöra ett så vackert knivset. Precis. De är inte bara verktyg, de är konstverk i köket. Jag förstår varför du är entusiastisk över dem. Det låter som en värdig investering. Det är det verkligen. Dessutom gör de min matlagningsupplevelse mycket roligare. Lektion 10. Den förlorade konversationens konst. Jag saknar verkligen den tiden då folk faktiskt kunde prata med varandra. Jag delar den känslan. Det känns som att alla sitter klistrade framför sina skärmar. Precis. Kommer du ihåg när vi brukade prata i timmar utan att bli distrakterade? Ja. Det var de bästa stunderna. Samtalen kändes mer meningsfulla. Det är synd att sociala medier har tagit över. Det har det verkligen. Men vi kan återuppliva konversationens konst. Hur föreslår du att vi gör det? Låt oss börja med att lägga undan våra telefoner under våra samtal. En lysande idé. Jag är helt med. Toppen. Vilket ämne ska vi diskutera först? Hur är det med vikten av kommunikation ansikte mot ansikte? Utmärkt val. Det bygger starkare band, eller hur? Absolut.
Jag känner mig mer engagerad när jag kan se någons ansiktsuttryck. Jag med. Kroppsspråk säger mycket. Det gör det absolut. Hur är det med lyssningsförmågan? Att lyssna är avgörande. Det visar att vi värdesätter den andra personens tankar. Jag håller med. Det gör samtal mycket rikare. Har du märkt hur ofta folk avbryter varandra? Ja. Det är ganska irriterande. Det är det verkligen. Tålamod är nyckeln till ett bra samtal. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Kanske borde vi öva på det här tillsammans. Det skulle jag älska. Låt oss utmana varandra. Vad sägs om att vi diskuterar ett slumpmässigt ämne varje vecka? En underbar idé. Jag är redan exalterad. Jag med. Låt oss återuppliva glädjen i samtalet. Jag kan knappt vänta med att se hur våra diskussioner utvecklas. Lektion 11. Destinationsupptäckt. Jag är exalterad över vår kommande bilresa. Det låter jättebra. Finns det några specifika städer du rekommenderar? Absolut. Jag har hört fantastiska saker om en pittoresk stad som heter Asheville. Asheville. Vad gör det så speciellt? Det är känt för sina fantastiska bergsutsikter och sin livliga konstscen. Det låter verkligen lockande. Finns det några lokala sevärdheter? Ja. Det finns vackra vandringsleder och konstgallerier att utforska. Jag älskar att vandra. Det skulle vara ett fantastiskt sätt att njuta av naturen. Ja, det är sant. Dessutom ställer de lokala konstnärerna ofta ut sina verk utomhus. Det låter härligt. Hur är det med matalternativen? Staden är känd för sina restauranger som lagar mat direkt från gården. Jag uppskattar färsk mat. Jag måste prova det lokala köket. Du kommer inte bli besviken. De har fantastiska säsongsbetonade rätter. Jag kan redan föreställa mig de utsökta smakerna. Finns det några andra städer att överväga? Vad sägs om att besöka en kuststad som Bayview? Bayview låter härligt. Vad kan vi göra där? Du kan koppla av på stranden och ägna dig åt vattensporter. Det låter som ett perfekt sätt att varva ner. Det finns också charmiga kaféer precis vid stranden. Jag kan föreställa mig själv smutta på kaffe med havsutsikt. Precis. Det är den perfekta platsen för avkoppling och nöje. Jag är övertygad. Låt oss lägga till båda städerna i vår resplan. Bra idé. Den här resan kommer att bli oförglömlig. Lektion 12. Konsten att förstå. Har du någonsin funderat på hur alla uppfattar saker olika? Absolut. Det är fascinerande hur våra upplevelser formar våra känslor. Precis. Ibland undrar jag vad som försiggår i en annan människas huvud. Det är en djupgående fråga. Det är som ett mysterium som väntar på att bli löst.
Ja, det är sant. Vi antar ofta att andra känner likadant som vi. Ja, men det är inte alltid fallet. Varje person har sin egen historia. Hur kan vi verkligen förstå vad någon annan upplever? Att lyssna aktivt är en bra början. Det visar att vi bryr oss om deras känslor. Jag håller med. Att ställa öppna frågor kan avslöja så mycket mer. Ja. Det uppmuntrar den andra personen att dela sina tankar fritt. Ibland känner jag att jag inte vet hur jag ska ställa rätt frågor. Det är förståeligt. Det krävs övning för att bli en bra kommunikatör. Vad händer om någon inte vill dela sina känslor? Vi måste respektera deras gränser. Alla öppnar upp i sin egen takt. Det är ett klokt råd. Tålamod kan leda till djupare kontakter. Precis. Förståelse kräver empati och tid. Det är anmärkningsvärt hur mycket vi kan lära av varandra. Ja. Varje samtal kan vara ett fönster in i en annan värld. Jag tycker om att upptäcka nya perspektiv. Det berikar mitt liv. Jag med. Låt oss fortsätta öva på denna förståelsekonst. Absolut. Tillsammans kan vi skapa en mer empatisk värld. Lektion 13. Kreativa uttryck. Det är coolt. Jag gillar att måla och skissa. Verkligen. Vilken stil gillar du mest? Jag älskar impressionism. Den fångar känslor på ett vackert sätt. Impressionismen är fascinerande. Jag beundrar användningen av färg. Tack. Hur är det med dig? Vilken typ av fotografering tycker du om? Jag är särskilt fascinerad av naturfotografering. Naturfotografering. Det låter underbart. Ja. Jag älskar att fotografera landskap och djurliv. Har du någon favoritplats för dina fotografier? Bergen är mina favoriter. Utsikten är hisnande. Jag kan tänka mig. Har du någonsin funderat på att kombinera måleri och fotografi? Det är en intressant idé. Hur skulle det fungera? Du kan använda dina fotografier som inspiration till dina målningar. Jag gillar det. Det skulle ge mitt arbete en unik dimension. Precis. Du skulle kunna blanda de två konstformerna på ett vackert sätt. Jag kanske bara provar det. Skissar du någonsin från fotografier? Ja, det gör jag. Det hjälper mig att förbättra mina färdigheter. Det är en bra övning. Det förbättrar också observationen. Ja, visst. Vilken kamera använder du för dina foton? Jag använder en systemkamera. Den erbjuder stor mångsidighet. Jag har hört att de är utmärkta. Tycker du om att redigera dina foton? Det gör jag. Redigering gör att jag kan förbättra stämningen i bilderna. Det är logiskt.
Det ger en personlig touch. Precis. Konst handlar ju trots allt om personligt uttryck. Jag håller helt med. Vi borde samarbeta på ett projekt någon dag. Det skulle vara fantastiskt. Jag blir exalterad bara av tanken. Låt oss utbyta idéer och inspirera varandra. Lektion 14. Strategisk planering. Jag anser att investeringar är avgörande innan vi gör några förändringar i vårt projekt. Rättvist nog. Kan vi också diskutera de specifika områden som behöver förbättras? Absolut. Först bör vi utvärdera vår nuvarande marknadsföringsstrategi. Det är en bra poäng. Finns det några särskilda metoder du har i åtanke? Jag tycker att vi borde ta digitala marknadsföringskanaler på större allvar. Digital marknadsföring skulle kunna nå en bredare publik. Jag håller med. Precis. Sociala medieplattformar kan vara ganska effektiva. Hur är det med vår budget för dessa nya strategier? Vi måste fördela pengar klokt för att maximera vår effekt. Det låter klokt. Kanske vi skulle kunna börja med ett litet försök. En provkörning skulle göra det möjligt för oss att testa våra idéer utan större risk. Jag gillar det tillvägagångssättet. Det ger oss värdefulla insikter. Vi bör också analysera våra konkurrenters strategier. Ja. Att lära av deras framgångar och misslyckanden kan vägleda oss. Absolut. Det är viktigt att hålla sig informerad om branschtrender. Ska vi samla in lite data och presentera det nästa vecka? Det är en jättebra plan. Jag ska samla in information om konkurrenter. Och jag kan fokusera på potentiella marknadsföringskanaler. Perfekt. Samarbete kommer att öka projektets framgång. Jag är exalterad över att se vad vi kan uppnå tillsammans. Jag med. Med noggrann planering kan vi göra förändringar som gör skillnad. Låt oss se till att våra investeringar ger positiva resultat. Håller med. Här är det strategisk planering och framtida framgång. Lektion 15. Styrka spelar roll. Jag har läst om hur många som drabbas av skador på grund av muskelsvaghet. Det är ganska oroande. Vilka typer av skador är vanligast? Ofta är det relaterat till ländryggen och knäna. Svaga muskler kan leda till dåligt stöd. Det är logiskt. Starka muskler är avgörande för stabilitet och balans. Precis. Styrketräning kan hjälpa till att förebygga sådana skador. Tycker du att alla borde införliva styrketräning i sina rutiner? Jag tror det. Det är fördelaktigt för människor i alla åldrar. Vad händer med de som känner sig skrämda av tyngdlyftning? De kan börja med kroppsviktsövningar. De är mycket effektiva. Det är en bra poäng. Enkla övningar kan bygga en solid grund. Ja. Även aktiviteter som knäböj och armhävningar kan göra skillnad. Jag antar att konsekvens är nyckeln.
Hur ofta bör man träna? Helst är 2 till 3 gånger i veckan en bra början. Det låter hanterbart. Hur är det med stretching? Stretching är avgörande. Det kompletterar styrketräning och förbättrar flexibiliteten. Jag kommer definitivt att lägga till mer stretching i min rutin. Du kommer att märka fördelarna på nolltid. Jag uppskattar dina råd. Det är alltid bra att ha en plan. Låt oss lova att motivera varandra på den här resan. Absolut. Tillsammans kan vi stärka våra kroppar och undvika skador. Här är vägen till en hälsosammare och starkare framtid.